ikväll tänkte jag att vi skulle jobba med en andra stämma till 13-dagsmarschen. 13-dagsmarschen, den används ju som allspelslåt i många sammanhang. Och det är väldigt många spelmän som kan den låten. Så därför tänkte jag att det kan vara kul att att kunna en andra stämma. Om vi inte kommer ihåg låten så tar vi och kör en snabb repris på den nu. Stråkföring kan väl också nämna då, för om du spelar den här låten så spelar man ju ofta alltså 2-2, men det blir så ryck och slitigt då om man lägger 4 och använder lillfingret. Hur ska jag göra där? Jag borde lillfingret igen alltså. Lillfingret så mycket som möjligt. Men det var en andra stämma vi skulle göra. Och den här låten, den innehåller 3 ackord. Och den går i A-dur. Och det är ackordet på första tonen i skalan. Och på fjärde tonen i skalan. Och på femte tonen i skalan. Det är alltså ett A-dur-ackord. Ett D-dur-ackord. Inte alla toner som finns. D, fis, A. Och ett E7 är det nog. Kan man nog mest tänka sig. Jo. Och då är det en fyrklang. Alltså ett E, gis, B, D. Det är de ackorderna. Och D-dur-ackordet förekommer bara i första reprisen. Sen är det bara A-dur och E7. Ja. Och det finns ju många sätt att lära sig att spela stämmor. Jag tänker mycket ackord. Men det beror ju på att jag har spelat gitarr och piano sedan jag var liten. Och sen började jag spela fiol som vuxen. Och då tar jag med mitt ackordstänk från gitarr och piano spelet. Har man inte den bakgrunden så kanske man tänker annorlunda. Man kanske tänker stämman som en melodi. Och det blir oftast bäst när stämman är så pass liksom bra så att den nästan blir en egen melodi. Det brukar bli det bästa.
Ja, men det här är ju en typisk ackordslåt. Sen finns det ju låtar som är mindre ackordslåtar och då får man tänka på ett annat sätt. Så att, jag ska inte vara den som säger hur man ska göra. Jag säger bara hur jag har gjort den här stämman. A, sis, E, A. Det är en A-dur-treklang. Och då lägger jag en A-dur-treklang som ligger under melodin. Och då väljer jag att lägga så här. Sis, E, A, sis. Och så fortsätter jag tänka så hela låten igenom egentligen. Andra stämman. Jag tar den en gång i tempo. Och det gör jag för min egen skull för att jag vet inte om jag kommer ihåg hur jag gjorde. Det är lättare att spela i tempo då. Thank you.
det var första reprisen. Andra reprisen består av de här två ackorden. A och E7. Och melodin. Alltså börja på lös A-sträng. A, cis, E, cis. A, cis, E, cis. Då tar jag E. Samma ackord fast steget nedanför. Och sen kommer ett E7-ackord. Och då tar jag gis, B, D. Gis, B, D, B, E, B, D, B. Gis, B, D, B, E, B, D, B. De två, de klarar man sig på hela andra reprisen. A-ackord. E-ackord. A-ackord. Och sen är det E7-ackord som leder fram till ett A-ackord. Och då tar jag en skalrörelse. Och då tar jag från D som är sjuan i E7-ackordet. Och så går jag skala ner. Och så landar jag på A eller cis. Första gången brukar jag landa på cis, tror jag. Och så kommer det igen. A-dur-ackord. E7-ackord. Starta på gis. A-dur-ackord. Och så skalrörelse som landar på ett A till slut. Men det börjar på D som är sjuan i E7-ackordet. Och så brukar jag landa på grundtonen, alltså A där. Så där har vi en stämma som funkar till den här låten. Jag tar den sakta ut och jag försöker låta bli onödiga drillar och konstigheter. Börja på cis. 1, 2, 3. Thank you.
jag till det lite grann. Men jag bökar till det lite grann. Bara för skojs skull. I andra reprisen så kan jag göra... Istället för göra samma sak två gånger så men ändå ligga kvar i ett A-dur-ackord så gör jag så här. Och nu kommer nästa ackord. E7-ackordet. Och så gör jag en skalrörelse. Sister. Och så A-dur-ackordet. Och så skalrörelsen. Så det är liksom en variant som man kan använda om man vill. Kanske mot slutet på låten, eller sista gången andra reprisen spelas. Ja, det märkte jag. Jag fick lov att tänka efter. Thank you.
Nu glömde jag ju det här som man ska göra på slutet. Jag tar det sakta en gång. Till med din version av den här stämman. Det går alltså att göra på väldigt många olika sätt. Och jag skulle vilja påstå att nästan alla sätt är rätt. Så länge det inte bryter fullständigt mot det jag tänker spela på gitarr till exempel. Då blir vi osams, men det behöver vi inte bli nu. Lycka till. Hej då.